Det är extremt viktigt att du ska sälja fotbollsspelare. Vi måste sälja fotbollsspelare för att få det. De var beredda att ge mig 1% av all försäljning. Men jag sa nej. Det känns inget bra om du har medlemmar som säger att jag ska driva. Det var många som frågasatte mig att jag hade procent på. Det var därför jag sålde fotbollsspelare. Men du har inte 1%? Jag har ingen procent. Jag tjänar ingen mer på att jag säljer en fotbollsspelare. Totalt katastrof för mig privatekonomiskt. Att jag sa nej till det. Men jag är jävligt stolt att jag sa nej.